Jag kände på, framförallt i andra halvlek, att någonting var ju fel såklart på den matchen. Jag har ju bara en känsla såklart. Jag ska försöka fokusera på matchen, jag ska ta rätt beslut. Jag har hög puls, jag springer, jag är lite trött och det är liksom publiken som buar för ett beslut som jag har tagit, eventuellt som de inte gillar. Och så samtidigt så har jag en känsla av att någonting är fel. Jag ser ett självmål till exempel, att uff, är det här normalt eller ingår i spelet? Tänk om jag är fel ute. Det känns som att det här har blivit väldigt aktuellt nu på senare år. I Sverige har vi inte pratat om det så pass länge egentligen, tycker jag. Och det har kommit till oss nu på senare år. Det är väldigt mycket vi behöver ha koll på, skulle jag säga. Det här är en till dimension i det hela, matchfixing. Oj. Men det är klart, det är en ytterligare grej som man ska ta hänsyn till. I första läget så är det alltid att man erbjuder någon annan att tjäna också på det här då, ett brottsprojekt där alla ska tjäna lite. Och att man är väldigt hyggliga, man är väldigt trevliga, man bjuder på allt möjligt. Man överlämnar en dyr klocka för flera hundratusen, någon får en bil. Har man väl fått någon på kroken, har de betalat någon, har någon tagit emot pengar, då har man dem där, va? Frågan kring matchfixing är ju också väldigt viktig ur ett samhällsperspektiv. Det kan ju vara otroligt lockande att ta emot den där klockan eller ta emot de där pengarna som man blir erbjuden. Och det kan leda till långtgående konsekvenser som man kanske inte förstår när man tar emot den här klockan. Det kan handla om att tvätta pengar som är huvudsyftet egentligen, då. Och skulle det vara så då att, nu då att någon sätter sig på sfären som man ändå har någon form av maktposition över, så kan hoten komma. Du säger någonstans om spelare underpresterar medvetet. Det är en bransch som genererar mer pengar. Liksom. Så det är klart att dåligt folk attraheras av det. Jag vill i alla fall tro, utifrån den erfarenheten jag har i branschen, att spelare är ärliga. De gånger det har uppstått situationer kring matchfixing, och det har varit hot och varit utpressning. Det har varit kanske livssituationer där du är i väldigt stora problem. Du är inte rädd då för att du ska bli dömd brottsligt, utan du är rädd för kanske vad de hotar göra med dig eller med din familj eller med din karriär. Jag har ju varit med om, jag vet inte om vi ska gå in på det så, men jag har varit med om en match i Superettan där jag kände någonting är konstigt. Sen vet jag inte hur många av de här spelarna var involverade, men det kändes så. Jag ser det direkt. Det är liksom, och framförallt om man dömer så känner man ju det. Att på den nivån så ska man inte göra de här felpassen, eller man kan inte göra det här självmålet som det var på den matchen. Och man kan inte släppa förbi en anfallare genom backlinjen på det sättet. Antingen har man en dålig dag, eller så är det så något som ligger bakom. Jaha, ska man vara så dålig utan att behöva liksom bli utbytt? Det här är liksom inte en professionell fotbollsspelare. Det är klart att spelare från sämre förhållanden, det är klart att de är mer attraktiva för den typen av förslag. Det här är ju internationell problematik. Titta på alla lagen som är liksom i höga divisionerna. Det är inte många egna produkter, utan det är ju inköpta spelare. De spelarna kommer ofta från fattiga länder i Västafrika eller Sydamerika. De importeras, de kommer liksom inte själva, utan det är väldigt många grovt kriminella som har sett att här kan vi köpa och sälja fotbollsspelare och tjäna väldigt mycket pengar på det. Som också är inne i det här. Och har du då placerat dina då egna spelare runt om då i Skandinavien till exempel, då utnyttjar man det direkt. Säger de nej då, så kan det direkt komma ett hot att då kanske det är färdigspelat tillbaka till ursprungslandet. Eller man påpekar att vi känner ju till att dina bröder också spelar fotboll och kanske också vill komma till EU och få arbetstillstånd. Så att de spelarna är väldigt, väldigt utsatta på olika sätt. Sen så rent juridiskt, det är jättekomplicerat, det är jättesvårt. Vem har tagit emot en muta? Vem är utsatt för utpressningsförsök? Var sker det här? Var har vi brottsplatser för någonstans? Är det i Sverige eller är det någon annanstans? Så de är duktiga på det här. Det är också spelvärlden idag. Idag kan du spela på
på allting känns som. Du kan spela på första hörnan, första gula kortet. Du kan spela på pojklagsmatcher, du kan spela på division 3, division 4 matcher. Och fokus på de matcherna och på de spelarna är ju inte samma såklart som fokus är på Allsvenskan eller på Premier League för den delen. Det är klart att du som spelare, om du har problem, kan lättare rättfärdiga det för dig själv. Att sparka ut bollen till hörna, det påverkar inte lagets insats så mycket som om du skulle göra ett självmål eller vad det nu är. Så det är ju också en del av problemet. Även om man liksom spelbolagen får lite mer ordning och reda och kan upptäcka fusk och stoppa fusk, så har det naturligtvis över 300 asiatiska bolag som erbjuder spel i Sverige. Det är där de stora omsättningarna finns och det är där också spelutbudet är mycket större än vad det är i Sverige. En match som vi kan erbjuda i Superettan, den kanske omsätter 200 000. Medan samma match i Asien kan omsätta 35 miljoner. Och det är klart, när det är så stora pengar i omlopp så är det ju också möjligt då att erbjuda stora summor för att någon ska underprestera en match. Men det krävs stöd av samhället. Det krävs stöd av oss som bolag som arrangerar spel på idrotten. Och det krävs såklart väldigt mycket stöd av polis och åklagarmyndigheter med flera för att vi ska komma till rätta med det här. Svenska Spel har ju valt att begränsa utbudet när det gäller svensk fotboll till och med division 2 och ej erbjuda spel på matcher under division 2. Och det har att göra med att vi tror risken för just manipulation är så mycket större i de lägre divisionerna. I de lägre divisionerna får man oftast inte en ersättning, så då kan även ett litet belopp vara frestande för att prestera annorlunda.